once felt. I'm done with the defense. Throw back and climb over your fence. Had to show, show you that I was a mess. So you were shrugging your shoulders. I'm closed off, that's what I told you. Soon enough, everything started to change. 'Cause there's no going back, no going back. There's no going back to your old life. Not living in the past, we're over that. I'm feeling it tonight. Riding on... Som jag sa förra gången så ska ni få se hur det ser ut i badrumsskåpet nu. Då har jag fyllt det lite. Och det här är nästan det mesta. Så här. Har vi lite grejer. Och jag är lite förvånad. För att det här skåpet är fortfarande i princip tomt. Kom och kolla i säng. Visst blev det fint? Ja. Kom och kolla själv. Det är tomt där nere. Ja, men det är väl bra. Kan man ha lite, alltså det finns ju mer grejer som kommer komma. Garanterat. Det är alltid fullt i den här skåpen. Med den här tjejen. Den där kvinnan, rättare sagt. Så här blev det i alla fall. Ute på balkongen. Det ser ju jättetråkigt ut nu eftersom det inte är värt att sitta där ute än liksom. Men det bordet blir bra här. Alla grejer som ligger här. Ja. Men frågan är ju vad vi ska ha vart. Det får du ju bestämma. Smaka lite av Kevins nudlar. Han kommer se att du har ätit av dem. Den här paletten. Vår skeda märker han inte. Jo, han kommer märka det. Jag vet inte plats snart också. Vad sa du, gubben? Nej, vi äter inte din mat. Vilka är de här? Nej, varför tror du det? Det är det jag sagt, du smaskar som en galning. Nej, det var nog grannen. Är de goda nudlarna? Men de är hårda. Är de? Pappa, har du ätit dem? Jag har inte rört in alltså. Ser det ut som att jag har tagit eller? Nej, men bestek var inte så innan. Menar du allvar att du kommer ihåg hur du la dina bestek? Ja. Okej, jag har tagit två skedar, jag känner. Jag visste det! Ja. Men två, tre, fyra, fem, sex, sju, åtta, nio, tio, det är 50 nudlar kvar. Ja, pum, pum. Alltså jag kan inte, jag får inte till det här. Funkar det så eller? Ser man väggen? Ja. Vi flyttar. Kolla, är inte det här bra? Rutt! Så är det varannan ram. Mm. För de tre ramarna är likadana ju. Vet du då? Då kan du bara ställa upp den här veckan. Eller ska du mäta och hålla på och trixa och fixa? Ja, du vet, det ska vara det. Ni vet den där 17 nu. 17, måste... 15, upp, ner, 16, 13. Det måste ha ett bra avstånd mellan dem. Ja, du måste ju vara perfektionist här, va? Ja, det är bra. Ja, så här blev väl ganska bra? Tror inte det? Det blev mycket bra. Jag tror det är mycket bra om du lägger den rak upp här. Vi börjar med att lägga den som ska vara i mitten. Jag vill lägga mitten. Tonight, riding on the dizzying heights. Nothing could stop us. Sunsets, remember the colors. Där! Den hörde man. Åh, den blev nästan rak. Den är helt rak. Nej. Driver du med mig eller? Den är helt rak. Nej. Alltså. Den är helt rak. Nu är den helt rak. Nej, nu är den krokad. Nej! Gör den inte alls. Jo.
Nej. Du lyssnar inte på mig. Men jag vet hur man kan lösa det. Ja. Men nu är den för långt upp. Ibland så blir jag bara trött på det. Den ska vara i mitten av den här ramen. Den där, okay, så. Okay. Ja, då måste jag ju höja den. Vi kollar hur den hänger med hålet där. Så drar du upp den och så ser du var den ska vara. Nu är den. Ja, men då ska den vara här. Ja, då vet kolla. Vad det ska vara. Jag har dragit den här. Ser det bra ut nu då? Ja. Bye. Kolla så fort man nuddar väggarna, men också blir de helt fula. Tänk så skulle man vara. Perfekt. Mm. Lite sned kanske. Nej, så. Nu är den superrak. Okej. Ja, alltså, jag har inget emot somaliska flaggan. Men jag vet inte om den passar in där. Somalilandflaggan här. Nej, den svenska flaggan där. Kan vi inte ha flaggorna på balkongen typ? Vi börjar med att sätta den där. Det är den fixar jag den där. Vill du göra den där? Ja, men ta den ganska neråt. Vill du göra den? Det kan vara. Att jag inte vill slå vägen då. Vi gör så här. Ja. Yep. Vad la jag mot måttbandet? Mjuttbandet? Jag vet inte vad mjuttbandet är någonstans. Kevin? Den kan man ligga i min ficka kanske. Ja. Yeah. Är det bara inget, gubben? Kolla här nu. Ja. Yeah. Vi så här. Ja. Yeah. Därifrån. Mm-hmm. From there. To the middle in the there. Mm-hmm. Är det på den här ettan, FT och mitten? Är du med på vad jag menar? Nej. Där ska nästa sättas. Så där har vi spik nummer ett. Och där. Ja, exakt. Jag kan hålla den här om du hämtar en spik. Jag vill ha med spika. Så jag spikar upp hela lägenheten. Och så sätter vi den där. Där. Ja. Exakt. Ja. Lite. Vi har den en halv. Lever lite ut. Där. Ja. Och så måste den göra lite, va? Måste den det? Eller är det lite högre för den? Nej, det kanske inte är. Ställ dig bakom mig och kolla. Det ser ganska bra ut. Ganska? Ja. Då gör vi så här. Alltså mina ögon är ju det här så snett det bara kan bli, men det är jättesvårt att se när man står så här. Det här är moment of truth. Jag håller, jag kör i ena här. Du vet ju jag var med mig. Jag kan sån här grejerna. Den är lite sned. Nej, snackar du om? Vadå snackar du om? Vadå sned? Nej, det är bara spöjt. Ska du lägga såna här grejer i vattenband eller vad det heter? Det heter vattenpass. Ja, vattenband eller vattenpass. Då skulle du se den här. Den är perfekt. Du vet, jag designar. Ni vet ett sånt där vattenband. Men är det bra höjd? Det är jättebra höjd, men stanna där. Jag ska ha nästan helt över. I'm staying here.
Vet du vad man kan göra här? Här kan du stå på spiken. Ja, jag vet vad det jag tänkte. Ja, okej, men gör du det så gör jag. Håller du då? Ja. Trycker den in mot väggen lite. Mm. Så. Så som att det inte är något här. Den är ju safe. Den här är ju lite mer crooked alltså. Mm. Ser bra ut. Okej då. Det blir bra. Eller vad säger ni? Idag ska vi ta med oss mina kläder, Alicias kläder och Kevins kläder till nya lägenheten. Och så har vi sparat lite kläder här för ombyte nu de här dagarna innan vi flyttar helt. Och Jerrys kläder har vi inte rensat ännu så att vi tar hans resterande kläder i veckan. Och sen ska vi ha med oss den här rackan också. Som skäller på allt och alla. Visst. We're wrong. It was way more than a dream. We climbed up, yeah, over the hillside. So right, we stood there all wide-eyed. You and I floating on air in my mind. Cause there's no going back, no going back. There's no going back to your old life. Not living in the past, we're over that. I'm feeling it tonight. Riding on the dizzying high. Okej, gubben. Vi har plockat in kläder i alla garderober förutom Eriks garderob. Det är den sista vi har kvar. Så att idag har vi fokuserat på att plocka in kläder. Vi blir lite handduk och sånt som ska in. Och sen är det bara sängarna och datorerna. Det finns ju alltid tusen små grejer. Men jag tänker att det får Ingela typ plocka i ordning efterhand. Yeah. Hon kan ha typ en kartong hemma så får hon plocka i ordning där efterhand och sen så lämnar hon det till oss bara. Yeah. Det blir bra. Det blir bäst så. Det blir bra så. Så jag tänker att vi gör det här nu. Barnen har varit jätteduktiga. Yeah. Så att de får bestämma middagen när vi är klara. Låter som en bra plan. Och om jag känner dem rätt så blir det Donken eller Max. Skitman. Jag har fokuserat på att flytta in här i en bra takt. Och inte stressa ihjäl. Nej. Det här är den behagligaste flytten någonsin. Ja. Alltså, det har ju varit så liksom i skön fart liksom. Lite i taget. Ja, verkligen. Ja. Yeah. Så att, sista nu då. Dina kläder. Let's do this. Låt oss ha handduk och grejer. Ja. Vad är det, mannen? Är du gosesjuk? Ja, är du gosesjuk? Är det god? Han vill inte vara med mig. Du hänger med mig. Åh, vad du pussas. Kan puss? Okej. Puss. Nej, han bara dissar mig. Jag chickis. Köpte jag Afrika. Riktigt fet. Vad ser du om den här? Bam. Straight from Somaliland. Hargeisa. Ey. Ser du om den här? Boom. Ey, straight from Africa. You know, Arsenal Piqué, straight from the arena. I bought it in the arena. De här köpte jag. Detta är från storhetstiden. Vad har ni här? Boom! Ronaldinho. Bam! Han gjorde så mycket på de åren han var i Barca. Han kommer alltid vara en levande legend för mig. Han var ju sin prime time. Så måste jag säga att han är en av de bästa genom alla tider alltså. Vad har vi här då? Oh, en riktig legendar! Henri! Är Arsenal-legendar, gick till Barca. Sen drog han till Amerika, tror jag. Vad har vi här då? Uff! Här har ni legendernas legend. Playmaker number one of all time. En av dem i alla fall. Det finns många stora, men här har ni han. Xavi. Xavi? Xavi, he was the shit. Sen har vi en tröja som jag hade glömt bort att jag har. Det är faktiskt ett av de lagen som jag älskade väldigt mycket när jag var liten. Jag har fortfarande en massa kärlek för dem när det kommer till Italien. Och då är det såklart AC Milan.
Jag tror att det här är en riktigt gammal tröja. Way back. Jag skulle säga att det var Juventus, men det var det. Nej, Juventus är vit och svart. Det är mina. Vad har det här då? Världens bästa spelare genom alla tider, Lionel Messi. Vi är klara i lägenheten för idag. Ja, det hade jag också. Och barnen fick bestämma middag, det blev pizza. Hellre det än Donken och Max, så att det är vi väldigt glada och nöjda över. Vi har hunnit med massa i lägenheten. Mm. Vi har fått in alla kläder, vi har fått upp tvn, vi har fått upp grejer på väggarna. Vi har fått in lite ytterligare lite grejer i badrumsskåpet och... Ja, kommer ni ihåg att Jerry sa att jag skulle kunna fylla badrumsskåpet utan problem och jag sa att jag inte var säker? Jag gjorde det idag. Du fyllde det? Ja. Då åker vi hemåt och käkar pizza allihopa. Tack för idag. Hej då!